första hela tiden. Ja. Ja, och så tar vi snett igenom. Men inget kaffe på va? Jo, men så har jag. Bra. Och undan på vänster skänken. Bra. Åt sidan. Ja. Fram eller upp. Där vänster. Vänd igen. Kommer upp. Där vänster. Kommer upp. Där vänster. Där vänster. Ja, men nu blir det bättre igen. Bra. Och rakt fram. Och bruten alltid. Och bruten i fåren. Så ja. Och minska. Vrid om vänster hand och höjd. Ja. Jag har gjort så mycket så att man liksom bara får hitta sig själv lite där. Bra. Ja. Bra. Precis. Som slirar lite på och känner vad hon travar och vad hon håller sin form och takt. Bra. Fint. Det är så du inte får för raka armar. Då blir hon lång. Utan att du slår lite roligt i bakvikt där. Den har en liten lite ställ sådär när du är på rakt spår också, men hon ska förefalla som hon går rakt. Bra. Ställ höger lite där. Bra. Lite efter vad hon. Ja. Ett krav till det andra hållet. Så du vänder lite tillbaks mot C. Håller vänstertygen. Vänster skänk. Nu driver hon redan lite mycket. Jag håller vänstertygen här så. Ja, det var rätt. Nu är hon för lång och låg igen. In med vänsterbogen. Bara känna att det är så långt här. Lite långt. Förstår du? Ta bak. Så du inte, titta här en gång. Så du inte gör det här. Om liksom någon missriktad. Ta bak armbågarna lite. Jag har aldrig sagt.